Hejsan! För ett tag sedan så spelade jag in en liten video där jag testade Finnabärs Opal Magic. Denna kryddfärgen där man får liksom två färger i en burk. Och denna här är teal och pink. Och det är den jag tänker använda idag. Så här blev den testen jag gjorde. Och det är den kombinationen jag är ute efter idag. Jag kan sätta ett länk nedanför den här videon. Om ni vill titta på hur jag testade detta här. Och sen sätter jag ett sånt här kort här någonstans också. Så turkost och pink rosa. Och jag tänker använda en tagg. Chipboard, en metallfjäril och två såna här. Och till min bakgrund kommer jag att använda Finnabärs Oriental Wall stencil tillsammans med lite modeling paste. Men innan jag sen är klar med min tag så har det säkert kommit lite annat på den också. Men då börjar jag.